Gott med kyckling, säg. Jag var lite hungrig. Jag ville ha en kyckling. En liten kycklingbit. Jag har gått på toa. Mm. Vill du inte ha? Vad var det för fel på det här då? Är det gott? Han tyckte om skinnet, tror jag bara. Så det var lite avslut. Tvärtom. Här, amam. Här då. Ska du ha am? Nej, det är kyckling. Sluta. Pss. Bort. Ja, ta det ett lår du. Ät då. Ät då. Åh, gott.